อันตัวนี่เขามากินบะเบียแน่นอนค่ะค่ะเห็ดปวกได้ตั้งหลายหาทุ่งใส่ก่อนเสื้อสิพายกันหามองนั่งได้เป็นโดนอยู่ในรถ2ชั่วโมงอ่ะรถแต่เห็ดปวกค่ะมันเห็ดปวกมื้อนี้ดังไฟอุ่นอันนี้ขามันเน่าก็เลยสิบ่เอาแล้วแต่ดอกปาดคาทิ้งไว้นี่แหละมันได้ออกอีกเดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่ค่ะบังดอกนี่ค่ะบักไงเลยนี่อร่อยค่ะแซ่บเนี่ยวิวนี่ฮอร์คอร์ออฟเอเลพากันว่าได้กินเขาอย่าคนโอ้ยอันนี้ขามันเหนียวค่ะขามันแก่มันเป็นนอนกินเอาดอกมันอยู่เนี่ยนายฮะนายเดี๋ยวโอเคก็พากันตกป่าแล้วย่างไปพ่อมูเห็ดปวกพอดีได้แกงแล้วค่ะแกงเห็ดปวกอากาศเย็นๆค่ะอันมันล้มแม้แล้วก็เย็น11องศาแล้วกันขับรถไปอีกฝั่งนึงมันนั่นเขาอันเพิ่นเริ่มล่าสัตว์กันแล้วแม่โอ้ตะย่านตะบกาเขาปลาเนาะกันเป็นทีมเลยแม่ล่าสัตว์ล่ากวางล่าอีหยังเพิ่นน่ะเพิ่นอันเฮ็ดงานเป็นทีมเลยแม่มีอยู่สู่จุดข่อยก็ย่านเนาะเขาปลาอันนี้ไม่นอนได้กินเห็ดปวกแล้วจ้าดีใจจมอยู่อันปีนี้ว่าได้กินเห็ดปวกนี่ได้แล้วเป็นมูเป็นมูอยู่ค่ะอยู่นี่ฝรั่งเขากินบ่เป็นฝรั่งกินบ่เป็นมันเน่าค่ะขามันเน่ามันมีหนอนกันเลยเปล่าอันนี้บ่รู้ว่ามันสิเป็นยังไงมันทรงเน่าไหมดอกมันเริ่มพอมันยวนมันหมอบอยู่ใต้หญ้าเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดฮอดดอกให้เขากันถ้ากันตกป่าแล้วนี่โอ้โหสวยค่อยเอาปลามาหมกพร้อมเพื่อนบ้านเพื่อนไปตกป่าเมื่อวานนี่เพื่อนได้มาโตนึงเพื่อนก็เลยเอามาให้ค่อยก็เลยเฮ็ดฮอเป็นอันหมกเตรียมย่างนะหัวมะน้ำว่ากันหัวเขาหัวน้ำมาเรื่องนี้ข่อยเอามาคนมาหลายกับคนไปยังหลายแถวที่เมื่อหอนเราว่ากันหิวได้บ้างนี่เว้ยว่ากันขี้ข้านถือเมื่อหอนเราอยากเขาต้องมันโอ้เสียบตาเ
สิไปฟังพุ่นอยู่ย่างอ้อมไปเบิ่งฟังพุ่นหามีเห็ดสิมีเห็ดปวกหลายอยู่ดอกเท่านี้เบิ่งท่าทางเพราะว่าข่อยได้อยู่นี่อยู่หมู่นึงอ่ะลูกเน่าเบิดบานเบิดบานทิมเบิดข่อยเอาเต้าดอกที่มันสวยๆเนาะเอาเต้าดอกที่มันงามๆเป็นตะกินมันเน่ามันบานข่อยก็บ่เอากินแล้วมันเจ็บท้องเพราะมันยังดอกเอาใส่ถุงไว้ได้นะได้ถุงนึงอ่ะโลดเสร็จนี่ทิ้งกันเก็บเห็ดแต่เฮาปาดขาทิ่มใบโคกเลยเด้อมันดีอย่างนึงพอมันสิได้ไม่เชื่อเกิดอีกเนาะถ้าเฮาเอาไปปาดอยู่บ้านเราเอาไปทิ่มทางขยะข่อยบ้านบ่ค่อยดีปานใดเดี๋ยวไปล้างมือก่อนค่ะเจ็บตาทีรานายากรีลาบอร่ายาตัวชมยาคานิแต่คุกค่ะแต่ว่าตันลิดลิดเนี่ยว่าข่อยวางกระทะบ่เป็นข่อยเลยเอาไม้เสียบออกย่างเอาเอาล้นไฟย่างหรือล้นไฟบัดนี้โอ้ยควันไฟบ่เฮ็ดหัวเสาโอเลปากรีลลาบานโคลบะยอแม่นยังเวอีเตวอสกะยาคิดเฮ้ยยาพรูว่าแม่นเดวัตันลามดาเดอินเดรันฮะจงเอฟปัดบ่Oh, maybe... Little bit. Uh-huh. Ella, the steak pan, you will eat it. มาสอดมเยอะอินเตอร์กรีลซุมวีฮาอีนอร์แบรีอ
ตัวเยอะนะมาเจอแขวะเลยไม่ยอมตัวมันเด็กคัลส์เราต้องบ่าวร์มันอ่ะบีต้ารักคอร์รักคอร์Maybe they love you like me. Come and get some hair. Oh. We have a long stick, can't you? It's okay. We only need fire now. No, it's okay. This is okay. You're a man? What? Tell me. Jag vill ha två, ja. Tony vill ha två också. Det var helt långt hem det. Det ser jag på en cirka där. Det ser jag på en cirka där. Kom då, kom då nu. อะไรย่างหมดเลยละVem är det, chef? Det är du. Nej, det är du. Tjong med korvarna. Idag hittar hon inte svamp, så då gör hon egen svamp. Ja. Jag behöver inte plocka svamp hela tiden. Om ni vill ha mer kaffe?
Ja, då får du fan komma hit. Ingen service här. Nej, det är ingen jävla hotell det här eller? Jaha. Ja, nu är det varmt här i alla fall. Åh, det var det. Aj, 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 aj. Här där jag står. Det är de modiga abborrarna som är 4 centimeter. De skiter om fisken de hugger på 22 centimeter. Bröd där. Tjongskokorv. Inga knep är dåliga. Vattnet varmt eller? Vattnet är varmt. Ska gubba ha kaffe? Va? Ska gubba ha kaffe? Ja, jag ska ha kaffe. Tack. Vad gör du så för? Mm. Why do you like that? No, I don't know. Then you let out all the heat. Mm-hmm. Close it instead. It's better to have it like that, yeah. Catch up some. Vill du ha kaffe? Nej. Ställ här uppe då. Tjong, ställ här uppe. Då tar vi den där. Kan inte jag ta soppa? I'm not hot enough. What we learn today then, John? Huh? Well, we bring that kitchen with us. We should have the flu with us as well. Flu? Yeah. You make fire under the kitchen. Mm-hmm. But you need a special flu for it. Den här kan du använda om det blåser mycket också. Mm. Men vi ska ha gjort som Christian sa, köpt med oss en bensäck. Ja. Det är alltid bra att ha. Mm. Alltså, jag har ju inget problem med elda i skogen, men just när man ska göra mat
Då vill man ha bra. Vill man ju ha bra kvalitet på glöd. För det här blir ju bara surglöd. Ja. Du fiskar ju inte nu. Nej. Nej. Ska vi gå och se om Hubert är 20? Ja, det är det gången. Ja, jag är förvånad. Lenn hen noj här. Gin sig gott, men hon. Om vi är nöjda. Om vi är nöjda. Ja. Han har ju fått två fiskar i alla fall. Ja, jag har fått två. Men jag tror det är en jag har fått. Ja. Jag tror det är samma. Det är samma fisk. Men så får man ingenting att ha. Nej. Fast de är jävligt goda att röka. Ja, men det är. Mm. Och speciellt när de är små. Kasta bort det så de sitter, så när de ska åka. Vadå då? Men jag hoppar där borta. Ja, men de finns ju överallt. Hoppa där då. Mm. För att du tog i bryggan du. Mm. Du bara gå ta. Jag ska bara slänga ut flöte ibland. Jo. Men jag vill inte kasta så att jag korsar din lina, eller ja, du kastar inte så himla långt. Nej. Och därför jag vill att man kan se vart flöter ditt håll, men det sjunker ju. Jag ser om jag har en annan flöte med mig. Jag har nog fan inte med mig något annat. Jag la ju fram, nej men du, de ligger på köksborden. Vi skulle ha tagit flöte jag hittar då. Jag var flöte. Det var som igår, då var vi Lillå. Det taste okej? Hot dog? Ja. Lillåsjön. Jag hittade en fluga som Jocke fick. Ja, en sån här fluga kastade bort bara häromdagen. Så den tar jag. Korven är klar, ser det ut som. Yeah. Ät mer. Får du en korv till eller? Ja. Ja. Ser du pinnen som ligger där uppe vid klabben? Den? Nej, grillpinnen. Här, på, här. Den. Ja, ta den och så stoppar du i ett bröd. Och så värmer du på brödet. Mm. Det är bra. Jag ska äta oxfilé när jag kommer hem. Dricka en flaska vin. Skulle Christian komma eller? Det vet jag inte. Han lär vara full när du kommer hem. Ja. Det tänker jag bli själv. Ska
ska jag bli full och så ska jag få mig ett knull. Eller inte. Ja, John kanske ska ta soppan. Det kan inte funka. Va? Det här behöver varm vatten. Behöver du varmare vatten? Ska jag göra varmare vatten? Pasta kokar inte. Nej, men jag kan göra varmare vatten åt det. Vänta en sekund bara så. Alltså.